tror jag att de på Petra, du vet att du ska hämta nästa vecka. Så att, vad var det du sa? Problem? Nej. Nej, inga problem. Okej, okay. Ska barn få leka som de vill, undrar jag. På dig, håller på. Johan, lyssna. Har du själv lekt maktleka någon gång? Har du varit med om det här själv någon gång? Ja, alltså, det är klart att jag har varit med om det. Jag blir så jävla förbannad, alltså. Du, med en sån jävla idiot, en tjockskallig jävla nolla. Nej, men du, Johan, lugna ner. Dessutom är min bästa vän. Johan, jag försöker prata med dig nu. Kan inte du... Men vad har jag gjort för Johan? Vad har jag gjort? Kunde du kanske varit lite mer delaktig i... Jag kunde varit mer delaktig. Kunde inte du vara delaktig? Nej, Johan, kan inte du vara delaktig? Nej, det tredje barnet. Varför hela tiden lägga över på mig? Jag lägger inte över på dig. Du kunde väl själv vara delaktig för det? Herregud, det var jag väl också. Vad helvete! Hur delaktig är du? Du springer på dina jävla melodifestivaler. Johan, stå upp! Ska jag vara hemma och föda sig bland barnen? Ja! Kan vi prata lite om barnen nu? Absolut. Har du själv lekt såna här maktlekar? Ja, men alltså det har väl hänt. Jag menar, jag pratade med Henrik här förut och jag menar, man kan ju skratta åt hur man var när man var liten liksom. Då hade man ju behov kanske av att liksom att positionera sig liksom. Hur tog de sig uttryck då? Vad förlåt? Hur tog de sig uttryck, de här behoven? Ja, men det var väl lite mer liksom kurragömma, att man gömde sig på... Man kunde gömma sig på kanske på toaletten och så kanske kunde någon, så kom någon efter och då låste man in sig och kanske hittade sig. Men hur var din egen skolgång egentligen? Johan. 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 Faktum är att det funkar.